34 förenkla följande uttryck. Vi har A där. Parentes 6x minus 3. A där med parentes x. A där med 4. Det är positivt före. Om det är inget som säger. Och ingen som säger här. Det måste vara positivt. Så det är lika bra att ta bort parentesen bara. 6x minus 3. Och det är positivt också före. Så vi behöver inget mer. A där med x. A där med 4. Sen förenklar vi. Då har vi 7x är därmed 1. Negativ 3 plus 4 blir det positivt 1. Ändrar penna så ni blir inte förvirrad. Då är det parentes 7n är därmed 9. Är därmed 7n subtraherar med 9. Båda har positiv före, så tar vi bort parenteserna bara. A där med 7m, så tar vi med 9. Den här blir 0, så har vi bara 14m. Ska vi ta C. A där med 3n, i parentes, så tar vi med 6, så tar vi med 3n. I parentes. Så har vi positiv för här, så kan vi ta bort parentesen direkt. 2 plus 3n, men den här, vi måste multiplicera in. Så har vi negativ och positiv blir det negativ 6. Negativ och negativ blir det positiv, och sen 3n. Så har vi 6n, subtraherar med 4. Den här blir 4. Men den här blir det 6.